Ja, här kommer man ju sitta i sommar kan jag säga. Här sitter man ju ganska helt perfekt. Fantastiskt. Det är inte varje dag man vinner motorcykel liksom. Det är helt sjukt coolt. Den har ju, den är ju, bakbromsen är ju speciell. Den är väldigt speciell. Alltså motorcykeln i sig är ju väldigt speciell jämfört med det är som att köra bil liksom. Lånen. Datum 2000. Härligt. Eller där vi skriver det. Ja, får du skriva också. Nu är det så nära så här. När har jag aldrig varit och ägt en motorcykel. Vad satt han? Perfekt. Tackar. Bra köp, eller? Det är sjukt bra köp. Ska fortsätta handla hos webbhallen kan jag säga.